Martin, du är en matchvinnande målvakt och har vunnit det mesta. Hur mycket saknar du ett VM-guld nu? Det är väl det som står högst upp på listan just nu. Att få vinna ett VM-guld skulle vara enormt stort faktiskt. Berätta, du har ganska många lagpoler med från RIG i det här VM-laget. Vad betyder det för dig? Nej, men det är framförallt i försvaret då. Vi har en väldigt bra kommunikation. Det märker man redan att man tar med sig in från klubblaget och hit. Och som sagt, det sprider en trygghet. Absolut, gör det. Hur har säsongen varit för dig? Det har varit en väldigt bra säsong faktiskt. Jag är nöjd med mina prestationer och ja, jag är som sagt nöjd. Det har varit utvecklande. Ni har ju haft några landslagssamlingar nu och verkar ha kommit ihop er som en grupp. Berätta om sammanhållningen i laget. Nej, men det är en grym sammanhållning, det får man säga. Det är ett gäng sköna grabbar och alla bjuder på sig själva. Och vi ställer krav på varandra på plan, men sen utanför så vi skojar och friskt hela tiden. Så det är otroligt kul faktiskt. Vad är din roll utanför planen? Jag skulle vilja säga att jag hänger med alla, ganska öppen. Tar väl inte jättemycket plats kanske, men jag försöker bjuda på mig själv. Och nu är det VM på hemmaplan. Hur går tankarna kring det? Väldigt roligt faktiskt. Det ska bli jätteintressant att spela. Och verkligen liksom få bära landslagströjan och göra det bästa man kan ifrån sig. Och förhoppningsvis spela hem ett VM-guld då. Många säger att ni ska gå till VM-final. Och det är också målet, om inte att vinna VM-guld. Berätta ditt eget drömscenario i finalen. Drömscenario skulle såklart vara om att ta Finland i finalen. 0-0 efter full tid. En mållös sadden och sen ett straffavgörande skulle vara väldigt spännande. Så du vill hålla nollan hela vägen? Precis, det är där man siktar på.